Fantastiskt. Hej på er! Nu kommer en liten hälsning ifrån mig och Sigge här igen. Idag är det han som sätter sig i knät en stund, men det blir väl inte så långvarigt. Vi sitter i växthuset som vi har gjort några gånger här nu när vi har spelat in. Jag heter Annika och det där var alltså Sigge. Och jag har den här kanalen i en by på landet. Och idag så ska vi prata stickning och jag ska också ge en liten lägesrapport omkring tillbyggnaden av huset som jag håller på med. Och allt vad det innebär. Ja, här sitter jag och stickar. Jag ska i alla fall försöka göra det på Fiona Genser. Som jag har visat några gånger. Förra avsnittet. Så började jag precis på den här mossstickningen längst ner på kroppen på den här tröjan. Eller kofta ska det bli. Och nu har jag alltså hunnit så här långt. Jag har väl lite stycke kvar innan jag har kommit upp under armarna. Och armarna har jag gjort tidigare. Så att sen är det bara att, ja, bara. Då ska jag sätta ihop det hela och göra oket. Och den här Fiona Genser, den finns ett gratis mönster på Dale Garns hemsida. Och det är ju alltså på norska. Men det går bra, tycker jag. Nu har jag vant mig vid norskan så att det funkar fint. Jag stickar då i Pure Lino som är då ifrån Dale Garn. Och jag har nämnt det förut men jag kan säga det igen att det är ju ett 100% lingarn. Men till 85% så är det tillverkat utav, vad säger man? Ja, det är återbruk utav gamla linfibrer. Och de andra 15% är då nyproducerat. Och det här gör att det är så mjukt och gott att sticka det här. När man har vant sig lite, jag har ju stickat mycket ullgarn nu då den sista tiden. Och då är det ju lite annorlunda att börja med lingarn, det är lite stummare. Det här är ganska glatt, alltså lite halt så. Som mercerat bomullsgarn ungefär. Ja, lite stumt sa jag va? Och så är det ju väldigt många små trådar i det här. Jag har faktiskt inte riktigt räknat, men det kan vara så att det är 8 stycken. Eller kanske mer till och med. Alltså det är tunna trådar som det här garnet utgörs av. Och det är inte så hårt tvinnat heller, så det gör att man får se till så att man får med alla trådarna när man stickar, så att det inte är någon liten tråd som hänger vid sidan om. Men som sagt, när man har vant sig vid det här så är det väldigt härligt garn att sticka i. Och jag känner att jag kommer att göra flera sommarplagg i det här. För det här ska ju bli då en sommarkofta. Och sen kan man ju göra någon topp och sådär. Utan ärmar. Eller korta ärmar eller så. Nu så jag behöver nästan titta för att jag ska få med alla små trådar här. Nu så känns det nästan som att sommar börjar ta slut, men det är ju inte sant. En del av er har ju precis börjat semestern. Jag har slutat min vanliga semesterperiod. Men jag ska inte klaga, jag hade 2 veckors semester i maj. Och nu har jag haft 4 veckor. Så jag jobbar den här veckan. Men så ska jag faktiskt vara ledig nästa vecka och sen jobbade den helgen då. Så att det blir som lite mjukstart på nya. Så att det är inte hösten. Men jag känner att jag kanske inte hinner göra klart de mera sommarplagg som jag hinner använda i år. Men det betyder ju inte att man inte kan sticka somriga plagg även på hösten och vintern. Det beror väl lite på hur inspirationen faller sig sådär. Men
Som sagt, jag kan rekommendera Pure Lino. Det finns ju flera färger naturligtvis. Då skulle jag nog göra någonting i mera rosa aprikosvariant. Jag tror det finns någon som heter mandarin faktiskt. Då är det lite mer orangeaktig då. Ja, så jag är glad att jag har hunnit så här långt. Och när man har gjort klart ärmen så känns det ju som att då är det inte så långt kvar. Och sen när jag har gjort klart ärmarna och ända upp till armhålan så är det bara att fortsätta minska här uppe. Men jag har faktiskt börjat med en ny sak också. Som jag ska visa. Det är så här att jag har ju funderat på ett tag om jag skulle göra en loppakofta. Eller damejacke loppa heter den på norska. Och det är en norsk designer som har gjort den. Nu får ni namnet här för nu glömde jag precis vad hon heter. Men den här mönstret, loppakoftan, har blivit väldigt populär. Och när jag tittar då på olika YouTube-kanaler, podcaster, stickningspoddar, så tror jag knappt att det är någon som inte har gjort en loppakofta. Och det är ju inte så konstigt för den är väldigt fin. Och den finns ju gjord i alla möjliga färgsammansättningar. Men jag har haft lite svårt att bestämma mig för vilka färger jag ska ha, vilket garn jag ska ha. Jag har köpt mönstret på Ravelry. Så det är fixat. Men så har jag då lite beslutsångest om resten. Så det har inte blivit så att jag kom igång. Ibland har jag skylt på att jag vill titta på garnerna. Jag vill inte köpa på nätet. Jag vill se liksom nyanserna i verkliga livet. För det är ju ofta bättre när man klämmer och känner på garnet. Och får se de olika nyanserna när man ska pussla ihop. För det blir ju inte säkert att det är samma på skärmen, på datorn eller mobilen. Men så har jag också funderat på en annan sak och det är ju det här med hönsestrick. Och det kanske inte alla har hört talas om. Men det här benämningen uppkom på 1970-talet och var en danska som satte igång, eller gav det namnet i alla fall. Och det gick ut på att sticka efter eget mönster, hitta på, använda restgarner och gärna ha något politiska slagord också instickade i den här koftan eller tröjan eller mössan eller vad det nu var. Och det här var väldigt populärt då på 70-talet, men det har kommit tillbaka också så att det uppmärksammas då och då. Och bland annat så finns det med lite grann ifrån Stickat och sånt nummer 1 2019. Det är då, ska man se, hon heter ju Johanne Lendin som har skrivit en artikel och bland annat skrivit om en tjej här som heter Anna Bauer som är textilkonstnär och som har gjort, det står att hon har gjort den danska hönsestrickningen till sin. Och hon stickar ju då väldigt färggrant. Och så finns det också i tidningen här med några förslag på diagram. För det går ju på att man använder typ korsstygnsbroderimönster. Så här har hon då bland annat bokstäver om man vill sätta upp en text. Och sen är det också lite blommor och lite små mönster här på den andra sidan där. Som lite tips vad man kan använda. Och det finns ju såna här korsstygnsmönster hur mycket som helst på nätet att hitta. Och jag har hittat på Pinterest och där har jag hittat massor. Jag har sökt på hönsestrick. Och man kan söka på annat, man kan söka på korsstygn eller någonting sånt. Och så kan man få hur mycket som helst att välja på.
Så att jag tänkte att jag slår ihop de här bägge idéerna. Jag har hört talas om, eller läst, att loppakoftan är bra att använda som utgångsläge för en hönsstrickkofta. Så att jag har börjat. På min i en by på landet kofta. Jag stickar i Ullcentrums tvåtrådiga ullgarn och i Kampes likaså tvåtrådiga. Det är två garner som är samma grovlek. Det är 300 meter på 100 gram. Och här är de färger och så då som jag har valt. Här nere ser ni att det är katter på gång. Och här har jag ju då, ska vi se, där. Här ska jag ju klippa upp då. Och så har jag också gjort då med förkortade varm där bak. Så jag har gjort enligt rekommendation på mönstret då wrap and turn varianten på förkortade varv. Så att då blir det här gula blir ju lite längre där bak medan det då bara är kort där framme. Jag kartar på med den. Den är lite hög här i, man ska säga lite stram kan jag säga runt halsen, men jag kanske gör så att jag viker ner den gröna kanten här, det är ribbstickat där. Så blir det lite vidare i halsen. Så det gör inte så mycket för mig att det liksom går upp långt så. Jag vill inte ha det att den är för stor istället. Så ser det ut så här långt och jag hittar ju på lite efterhand då, eller hittar på. Jag väljer ut sådana mönster efterhand och bestämmer inte så långt i förväg. Det jag tänkt på det är ju då att ha lite mindre mönster här uppe. Där det är kortare varv då. Där det är lite. Sen ökar jag ju liksom efterhand här. Och man får tänka lite då på mönsterrapporten så att det fungerar med antalet maskor på hela varvet. Det är Sigge som rör lite gruset här. Och jag justerar lite grann så om det inte stämmer helt med antalet maskor på varvet och sådär så kan jag minska eller öka ett par masker. Så där så att det stämmer ändå och att det liksom stämmer när det kommer fram här till knäppkanten sen. Och jag har tänkt att det ska liksom vara min i en by på landet kofta här. Så att motiven, mönstren kommer att vara sånt som finns här i min by på landet. Det är blommor och blad och det är djur. Och det kan vara bär och frukter och sådana saker, grönsaker. Så det blir inga elefanter till exempel. Eller något sånt exotiskt. Utan det ska vara sånt som finns här. Och jag har fortfarande inte bestämt om jag ska ha samma mönster på ärmarna sen som det är på kroppen eller så. Eller om jag hittar på något helt annat där. Kanske jag gör. Kanske blir helt två olika ärmar till och med. Man vet aldrig. Men det här känns roligt och jag tycker faktiskt att det blir snyggt också. Jag har ju fler färger att tillsätta om jag vill. Jag har ju blått och jag har grått. Och brunt har jag också i samma garn. Så att vi får se om jag varierar mig ännu mera. De här hönsestricktröjorna är ju kända för att vara väldigt färggranna. Och det här kanske är en ganska snäll variant. Väldigt diskret så. Det är ju inte så väldig blandning på olika färger. Utan det kanske är en liten försiktig början. Sen kanske jag kan göra något ännu järvare sen. Med annat mönster. Men den känns rolig att göra. Tycker jag.
Och jag kommer nog att fortsätta. Jag hoppas att jag inte fastnar. Ni som har följt mig ett tag, ni vet ju att jag har börjat på en del. Och ni kanske undrar, vart tog det där projektet vägen någonstans? Jo då, det ligger i någon liten påse där inne. Men jag ska göra färdigt så småningom. Jag lovar. Om jag inte blir frestad att börja på ännu mer saker. Det kan vara bra för mig att ha någon sån här stickning också samtidigt där det bara är en färg i taget, för att jag känner ju av lite grann i händerna och handleden, den där handleden och så, när jag stickar med flera färger, för det blir några extra vridningar där då som gör lite ont. Och då kan det vara bra att ha något sånt här enkelt att sticka emellan. Men det finns ju saker som jag skulle vilja göra också. Och ni som följer mig på Instagram, ni såg kanske att jag förra torsdagen hakade på en hashtag som Skandier, Ellie som bor i London, en norska som har en stickkanal också. Skandier. Hon gjorde en hashtag som heter, ska vi se så jag säger rätt, Throwback Thursday Knitters. Det finns tydligen redan sedan gammalt en hashtag som heter Throwback Thursday. Och då, den går ut på att man ska visa en bild på sig själv när man var yngre. Eller barn. Men hon lade till även knitters. Och det var bonus då om man på bilden hade på sig någonting stickat. Så när jag upptäckte det där så hakade jag på det och letade reda på i mitt album. En bild på mig och mina två systrar. Och det är jag som sitter längst till höger på den här bilden. Och uppe där i ovankanten så såg ni att det är någonting stickat. Och det är faktiskt i det garnet som jag har i den stickade tröjan på bilden. Bilden är ju svartvit. Men, och den koftan har jag inte kvar. Den kanske är bortskämd till någon insamling någon gång. Men jag har en liten dockkofta i samma garn. Och den ser ut så där. Den har jag lekt med. Och det är hål i den där och där och där. Men jag kunde inte låta bli att spara den här i alla fall. Så är det så fina knappar också. Glasknappar är det. Jag tror inte jag hade det på min tröja. Det var nog bara några vanliga knappar. Men så är det ju sånt här garn som är liksom lite ojämnt. Så att det är tunnare på vissa ställen och så är det lite, jag ska säga, en liten knöl sådär, ja. Det är väldigt ojämnt i alla fall. Och då har jag kollat lite grann i affärer om det finns någonting liknande. Dels tycker jag om den här färgen och sen är det ju mysigt garn. Jag har ingen aning om vad det här är för kvalitet. Ja, om det är akryl eller, men jag tror inte det. Man kanske inte hade så mycket akryl i början på 60-talet. Men jag har tittat i alla fall i affärerna. Och det enda jag har hittat, det är det här garnet. Men det fanns bara 3 nystan av det i den lokala garnbutiken. Och när jag tittat på nätet så finns det inte på några svenska sajter att köpa. Det finns på tyska och lite så. Men då blir det ju en massa frakt också. Och det verkar nästan som att det har utgått det här garnet också. För att på en del sådana tyska sajter så står det att det är slut i lagret. Men nu tänkte jag att ni kanske har någon lokal garnbutik där du bor
som kanske har kvar sånt som inte har blivit sålt, som ligger där i hyllan. Och skulle du hitta det här då, så vore det jättekul om du ville höra av dig. Det heter alltså, nu ska jag se så jag säger rätt, det är också Puppengarn. Och det verkar som att det faktiskt har använts mest som att göra hår på dockor. Det finns i några olika färger. Och det som fanns i min lokala garnbutik, det var också en gulare variant. En majsgul. Men jag vill helst ha den där orangea. Den är inte riktigt så orange som den här då. Men det är ju ändå det som ligger närmast. Så skulle du ha sett det där, eller om du själv har en garnaffär och kanske har det där i lagret några nystan, så får du gärna höra av dig till mig. Det är alltså Schöllerstahl som det här garnbolagföretaget heter. Mm, det vore kul tycker jag. Det var väl det jag hade om stickning tror jag idag. En annan gång får jag plocka fram alla mina ofullbordade projekt och börja göra lite planer på hur jag ska kunna få det där färdigt någon gång. Vi får väl se om hösten kan bli en riktig stickhöst när jag fullbordar mina projekt. Sen ni som har följt mig förut, ni vet ju också då att jag håller på och bygger till huset. Med ett nytt badrum och en glasveranda. Och nu så har mina hantverkare 3 veckors semester, minst, i alla fall snickaren har det. Och jag har ju börjat att jobba lite grann igen då. Men det finns ju saker som jag ska göra nu. Jag ska måla en del. Jag har idag målat en vägg inuti garderoben i glasverandan. Den har jag målat en gång idag och jag kanske hinner med det en gång till ikväll. Och så har jag ju mer kvar på fönstren att måla. Och det är ju också minst ett gammalt fönster som jag också behöver renovera ordentligt. Sen har jag också besökt en del second hand butiker lite mer frekvent kanske den senaste tiden, därför att jag har varit på jakt då efter möbler och inredning som kan passa både i badrummet och i glasverandan. Och först var jag på en loppis i Gränna och då hittade jag det här pelarbordet. Det gav jag bara 75 kronor för. Så det tyckte jag att det var ju som hittat. Och liksom lagom stort så diametern. Inte för stort och inte för smått heller. Utan man kan sitta och fika där. Och när jag då kom hem och bar in det här inne så vände jag på det. Så fick jag se undersidan. Och dels så tyckte jag att det var lite roligt att det var lagat på det här sättet. Ett pelarbord kan ju bli lite vingligt om det inte är riktigt fast förankrat där i mitten. Men det var rejäla järnbeslag som var ditsatta. Och så fick jag se också texten som var skriven och jag var jätteglad att det inte var övermålat på undersidan. Det stod ju Nils Johan Nilsson. 1877. Och så var det ju där texten som jag tror att plats var. Den stod nu. Var det Nygge eller var det? Och så på ett par ställen till så stod det Nils Johan Nilsson. 1877. Och jag såg just att det var gammalt. Att det inte är någon som har skrivit i efterhand. Utan det är från 1800-talet. För på efternamnet Nilsson så står det ju Nils och så står det stort S igen och son. Och det var så man skrev på 1800-talet. Det ser jag ofta när jag har läst kyrkböcker. Att det var så man skrev. Så att det var en typisk 1800-tals stil också, själva skrivstilen. Så jag tyckte det passade ju mitt gamla hus med så gammalt bord också. Sen så har jag varit till
Den närmaste second hand-butiken som ligger i Ölmstad. Hjälpen heter den. Och som skickar då pengar och grejer till barnhem och andra behövande i Rumänien. Och då hittade jag 4 stycken pinnstolar. De är inte så gamla. Jag skulle tro att de är från 70-talet. Det var ju då man ofta hade omålade furumöbler. Och de ser ut så här. Och de är tillverkade i Nässjö. Det var möbeltillverkning där. Står det under. Och jag har tänkt att jag ska måla dem vita också. För den inredningen, möblerna jag ska ha i glasverandan ska vara i vitt. Eller någon liten brytning av vitt i alla fall. Sen så i badrummet ska jag ha lite saker också. Så då vill jag ha en stor spegel så man kan se sig själv i helfigur. Och den ser ut så här. Också i furu, tror jag det var. Och den har jag också tänkt att måla. Och likaså har jag hittat ett nattduksbord, eller pall, eller vad man vill kalla den. Som jag också har tänkt att måla. Och den har jag tänkt att ska man kunna sitta på också om man behöver. Den är stabil och sådär. Furumöblerna på 70-talet var ju rejält gjorda. Det är bara det att jag inte riktigt har bestämt mig för vad jag ska ha för färg på de inredningssakerna. På väggarna där i badrummet så är det ju en linoljefärg från Gysinge som heter grönjord, 15%. Det betyder alltså att den är utspädd. Så att det bara är 15% pigment kvar. Och då tänkte jag ju om jag kanske skulle ha den 100%iga på möblerna och spegeln där. Så jag köpte faktiskt den utan att riktigt titta efter. Och den ser ut så här. Jag tror att det framgår ganska bra här på skärmen. Hur den ser ut. Det är svårt det där med färger. Men jag tyckte inte riktigt om den nyansen. Lite för mörkmurrig på något sätt. Så jag ska försöka att späda ut den med vitt. Och få en lägre procent. Och så försöka prova mig fram tills jag hittar något som jag tycker om. Jag tycker det där är svårt att blanda själv för att om det sen inte räcker så man måste ha mera och att då få samma nyans på nästa omgång. Det verkar svårt tycker jag. Men jag får väl göra en rejäl sats. Och så får vi se vad jag får till för något. Och då skulle jag nog också vilja ha den färgen på badrumsdörren. I alla fall på insidan in mot badrummet då. Jag tror att jag vill ha det. Kanske även ut mot vardagsrummet. För att när man pillar lite där på dörrkarmen eller dörrfodret så är det ju en grön färg som det har varit ifrån början. Inte så här mörkt däremot. Men kanske att det är någon form utav den här grön jord i alla fall. Jag vart jag grön och fingrande. Det här är inte en sån snabbtorkande färg. Och så är det varit små klumpar här som gör att det... Den väggfärgen däremot som jag använder, det är en sån matt linoljefärg som torkar på 4 timmar. Så den är väldigt bra. Hej Sören! Vill du vara med idag också? Ja, naturligtvis ska du vara det. Det måste du väl vara med i varje avsnitt, eller hur? Ja, det är mysigt att sitta hos matten. Ja, så att det är lite sånt där som jag funderar nu på då, vad jag ska ha för färg på de inredningsdetaljerna. Sen så ska jag ha någon spegel också, någon spegel och någon liten hylla
vid handfatet i badrummet. Och om det behövs färg på det också så ska det ju vara då i samma färg. Jag sparade ju badrumsskåpet som jag hade förut. Men sen när jag tänkte efter så, nej, jag vill nog inte ha det. Utan jag vill nog bara ha en spegel direkt på väggen där, över handfatet. Men då så måste man ju också ha någon liten hylla och bara sätta tandborsta på. Det är liksom det som man använder hela tiden. Som man använder ofta. Sen har jag ju då skåp på lådor och sätta in andra grejer i. Så man går och hämtar det man ska ha. Ja, det är roligt att planera och fundera lite hur jag vill ha det. Sen så kan jag säga att man börjar bli lite trött så där när man ska måla fönster. Man tröttnar ju lite grann efter ett tag. Men jag försöker att sätta lite press på mig att det ska vara klart. När snickaren kommer tillbaka efter sin semester så ska jag ha gjort det som jag kunde göra. Hoppas jag. Så att jag har både lite på utsidan och lite på insidan kvar. Jag har målat på insidan på 2 fönster där i glasverandan. Och den sista strykningen. Jag var ju tvungen att skruva bort alla låsen där, va? Häkterna och så. När jag skulle måla, för jag ville inte ha färg på dem. Och då kunde jag ju inte stänga fönstren helt när de var nymålade. Och då hade ju den här lilla herrn här tänkt att han skulle in i glasverandan på natten eller när den var tidig morgon kanske, för han var hungrig och kattmaten stod där. Och då hade ju ett fönster blåst upp lite så då hoppade han ju naturligtvis in där. Så då fick jag lite fina tassavtryck där då på fönsterbrädan. Och jag får ju ta och stryka det där en gång till då. Putsa av det där lite grann. Även om det är gulligt. Sören, och har dina tassavtryck där som minne så kanske jag inte ska ha det ändå permanent. Jag har ju, eller snickaren har installerat den här kattluckan som jag har köpt. Och jag har visat katterna lite grann hur det funkar, men de har inte provat än och jag får väl ta lite mera träning när rummet är lite mera i ordning gjort. Och ännu mer attraktivt att gå in där. Det är ju ganska tjocka väggar så att det kan ju vara ett litet motstånd att liksom åla sig in i den där lilla tunneln där. Men jag tror ju att den här Sören i alla fall kommer att göra det för att han är nyfiken och vill prova på och sådär. Och han vill krypa in i saker och så. Däremot Sune kanske har lite svårare för det. Han är lite mer försiktig av sig. Så vi får väl ta en hård träning längre fram och locka, när de är riktigt hungriga, locka med god mat på insidan. Ja, det var väl lite det som jag hade tänkt att prata om idag. Det blev väl inte så jättelångt avsnitt här tror jag. Men jag brukar inte ha så jättelånga. Nu ska jag väl fortsätta att sticka på min hönsestrikt kofta. Och jag ska också måla en gång till. Och så kanske Sigge vill ha en promenad. Så här på kvällen. Och snart så börjar det suga lite i magen nu. Så dags för kvällsmat. Jag har levt mycket på jordgubbar nu. Nu börjar det minska lite grann. Men det finns nog några att hitta fortfarande. Vi kanske ses om en vecka igen. Då har jag förhoppningsvis gjort ännu mera på mina målningsprojekt och även på min stickning. Så att vi säger väl tack för idag och roligt att du vill titta på min kanal. Tack du som prenumererar och du som inte gör det redan. Du är välkommen att trycka på den där prenumerera-knappen och på den där lilla klockan så får du en avisering om att det kommer ett nytt avsnitt. Ha det så bra och så ses vi snart igen. Hej då!